Det är nog eget och varje vänskap kan hjälpa mer. Men somnar ju när att han är borta. Jag somnar. Det ger mig jag ju. Ambulansbåten har svaret. När du ligger i beredskap så kan vi sätta dig nu och ett minut från nu så kan vi vara i full action. Kan jag bara låna armen din lite här? Och närkontakt i form av att hålla en hand, stryka lite, det är viktigt. En stor del av jobben. Räddningsskøyta kommer snart på TV3.